Innan vi spelar så brukar vi ju ha liksom en 15 minuter lång körarrangemang som spelas då uppe i högtalarna. För att publiken ska bli lugn. Det ska vara ungefär som ingefäran till sushi. Alltså du ska rensa paletten lite så att du inte har någon rock i huvudet liksom. Så att när du hör rock nästa gång, då är det vi som spelar. Det lyssnar ju inte jag på när jag är inne, för då har jag liksom... Då är det bara AC/DC och Judas Priest och bara grejer som får mig peppad. Precis innan, alltså för då måste man köra på liksom It's a long way to the top. Också som en sån här liten uppsträckning att kom ihåg nu liksom att det här var vad du bad om liksom. Man får verkligen en påminnelse om varför är jag här överhuvudtaget. För att jag har ritat scener i sömnen sedan jag var barn. Och nu kan man göra det på riktigt. Ja, nu har ridån gått upp för finalavsnittet om den hårda rocken som satt Sverige på kartan. Och vi har hamnat i en tid när det inte riktigt verkar räcka med några schyssta riff för att nå de riktigt stora scenerna. Är resan ut i världen, den kan nu också gå via stridsvagn. Eller vikingaskepp. Eller varför inte med en påvehatt på huvudet. Ja, 10-talet, det är tiden när många av våra mest framgångsrika svenska band skruvar upp sina koncept- och scenshower till max. Vare sig bakgrunden är mörk ideologi eller ren gimmick. Och de som kanske tagit det allra längst, det är Ghost. Hello, we are Ghost. Med den på pappret lite förbjudna korsningen, satanisk image och hittiga refränger har de blivit älskade både av metalfans och i de fina salongerna. Io sono Papa Emeritus secondo. Under hatten och bakom allt smink hittar vi hjärnan bakom projektet och det här avsnittets huvudperson. Möt Tobias Forge. Jag vill ju egentligen skapa en karaktär, en bäst, ett band som var egentligen större och coolare än vad jag någonsin kommer bli. Ja, men även om han skissade på stora scenbyggen redan som barn så har vägen fram till Ghost varit allt annat än spikrak. Ja, Tobias Forge har betat av massor av både band och stilar. Till exempel kunde det låta så här. Det är jag. Glosögd. Nej, det gick ju inget bra. Det funkade ju inte. Precis i linje med det mesta som jag har gjort egentligen fram till Ghost så höll jag på med någonting som var just där och då ganska impopulärt. Då tappade jag liksom gnistan. Vad blir näst? Jo, det blir ju så här. Och efter dödsmetall med Repugnant drar han på sig randig tröja och spelar poppig rock med Subvision. Men det blir också en sväng sleaze-rock som gitarrist i Crash Diet. Det är dock några år innan de ens får göra skivor och såna här musikvideor. Ja, enda gången Tobias åtminstone lite får smaka på framgång, då är det med det här. Ja, steget från stötande könsrock till Madison Square Garden kan verka oändligt. Men faktum är att det just på den korta turnén med Onkel Konkel planteras ett litet frö till Ghost. Där det blir relevant för Ghost är ju hemlighetsmakeriet. Tyckte jag var fantastiskt. För väldigt länge var det ingen som visste vem Onkel Konkel var, eller hur? Nej, precis. Ja, men än så länge är Tobias Forge mest ofrivilligt hemlig. I mitten av 00-talet är han dessutom på väg att bli pappa och flyttar hem till Linköping. Och där kunde det varit hej då rockdröm och hej Svenssonliv. Men så en kväll landar han i soffan och börjar leka med gitarren. Det började egentligen med att jag skrev ett riff.
på skämt. Om man då tittar på Subvision och Repugnant och Onkel Konkel, så var den här låten var en blandning av allihop på samma gång. Som kändes till och med i mitt huvud, även om jag bara hörde ljudet av en gitarr, så hörde jag ljudet av någonting som lät mycket mer. Så jag spelade in det och så var det liksom hade jag liksom en så här blaha-text på den som var på svenska då, och då var texten Satans natt. Okej. Det är satans natt. Det är satans natt i natt. I natt är du. Alltså en sån. I mars 2008. Då hade jag skrivit 2 låtar till. Och då gjorde vi en demoinspelning. Och den här Satans natt, den var borta? Nej, Satans natt blev ju Stand By Him. Och, alltså refrängen är ju likadant. Det är satans natt. Det är satans natt i natt. Ja, det må ha börjat som ett skämt, men i den där Satans natt hittar Tobias både guld och olja samtidigt. För nu poppar det inte bara upp idéer till låtar utan också planer på ett helt koncept där han själv kanske inte ens behöver synas. Och jag gillade att det här var liksom någonting som jag själv kunde betrakta. Jag behövde inte liksom försmutsa bilden med mig i den. Och det är inte så självhatiskt som det låter, utan det var bara att jag själv överensstämde inte riktigt med den grandiosa bilden som jag såg, som jag ser andra, och så som jag hoppades att se mitt eget. Du kunde stå utifrån och titta in. Exakt. På samma sätt som man kunde klä ut sig till någon när man var barn. Ja, tillsammans med vapendragaren Gurra börjar visionerna och låtarna ta form. Frågan är bara vem som ska sjunga dem. Vi saknade ju den mest centrala figuren. Frontfiguren. Vad är det för någon? Lång och smal? Eller motsatsen? Liksom. Ja, om du vill ha motsatsen till lång och smal, vem passar då bättre att fråga än Messiah Marcolin från Tobias svenska favoritband Candlemass? Jag har älskat Candlemass sedan jag var 8 år. Han var tilltänkt som sångare. Han var tilltänkt som sångare. Ja, ni frågade honom? Vi frågade honom. Ja, han ville inte. Är det sant? Han var upptagen med annat. Och under arbetets gång så hade jag ju redan sjungit på allting för att färdigställa låtarna. Och för varje ton man tar så blir det ju svårare och svårare att få in en person där. Ja, men trots en motvillig sångare som helst vill vara anonym så går det ändå att hitta en publik. Allt tack vare teknikens under. Årets mest omtalade musikfenomen, både på nätet och överhuvudtaget, det är utan tvekan MySpace. Ja, just det. MySpace. Idag bortglömt och helt raderat från internet. Men under några år på 00-talet är det den tveklöst viktigaste plattformen för okända band. Ja, det är på MySpace Tobias startar sin gerillalansering av Ghost. Du gick in på ett band som helt estetiskt var nära på vad Ghost var då. Sen så klickade du bara på deras vänner. Och så kunde du bara friend. Och de flesta svarade ju ja. Ja, Ghost samlar på sig så många digitala vänner det bara går. Men när det väl också läggs ut låtar, den 12 mars 2010, då är all information som finns bara en logga. Det gjorde ju ingenting att om folk gillade musiken först. Så att vi inte skulle bli anklagade för att vara någon gimmickband. Vilket är ju ironiskt. Men där och då så kändes det viktigt att på något sätt, men det är ändå, musiken måste ju ändå få stå för sig och det kan inte bli renare Och det var bara att skicka ut till de här och sen så stänga datorn och vänta. Nästa gång man loggade in på MySpace så hade det ju redan hänt. Ja, våren 2010 blir Ghost ett internetfenomen i metalvärlden och ganska snart är det dags att svida om till påvekostym.
Vi ska återkomma till sagan om Ghost, men först rulla in ett nytt både band och koncept. Ja, idag vill rent av många av deras gamla idoler skåla med Amon Amarth, givetvis i dryckeshorn. Vi ska byta band, men ändå hålla oss kvar bland hårdrockskändisarna. Det har blivit dags att återvända till berättelsen om Ghost. As a Swede, I'm very proud to see what kind of T-shirt you wear. But you wear the Linköpingsbandet Ghost. Yeah. But you sent them an email, didn't you? I'm in their fan club. Yeah. I had no idea what they looked like until I saw the video. Very unique, very melodic, and a breath of fresh air for metal. Ja, det är inte bara självaste James Hetfield från Metallica som är med i fanklubben. Hösten 2010 kommer första skivan och snart blir det ett gäng svenska musiker i kåpor och en frontperson i skruvad påve-outfit bandet det snackas om. Trots att ingen har en aning om vem eller vilka som ligger bakom. Eller kanske just därför. Det skulle vara okänt vilka vi var. Jag ville att det skulle kännas som att man var på teater och det man ser på scenen är liksom någon form av exalterad, högre stående varelse från någon annanstans liksom, med speciella egenskaper som var svåra att begripa. Liksom. Men någonstans under 2010 när skivan liksom ska komma så har jag en diskussion då med skivbolaget där jag hade nog en bild av att vi inte skulle göra några intervjuer överhuvudtaget. För att det var coolast. Att Tobias drömscenario är klart. Ghost, det är bandet man pratar om, inte med. En idé som dock funkar ganska dåligt när väl den stora Ghost-hypen börjar ta fart. Det finns ju ett grundläggande problem med imagen och framförallt då anonymiteten. Det är att i takt med att du ska bli ett större band som fler känner till så går det liksom emot idén av att vara okänd. Och jag kommer ihåg hur Tom Wally då på vårt skivbolag i USA, han var ju verkligen bara We gotta be able to tell the story. There must be a story. Jag bara, det går inte att berätta den storyn. Det finns inget att berätta. Vad ska jag säga om MySpace? Alltså den här storyn är rolig. Det är inget kul. Så om du vill ha någonting att berätta får jag hitta på en istället. Ja, och som han hittar på. Redan från första spelningen iklär sig Tobias rollen som frontpersonen Papa Emeritus, omgiven av ett band helmaskerade musiker, även kallade Nameless Ghouls. Men det stannar inte där. Genom åren har det skapats en hel församling med påvar och andra karaktärer. I present to you now Papa Emeritus, the third! Ja, med åren har Ghost hunnit med både Papa 2, 3 och 4 och så någon skum kardinal där i mitten. Men på scen, då är det alltid Tobias Forge som döljer sig bakom masken. Ja, Ghost både bygger myten och leker med den. Om det är invecklat, ja, har påven en lustig hatt. För att förvirra ytterligare brukade Tobias länge dessutom maskera sig som bandmedlem när han gav intervjuer. Papa's from the same bloodline as Leonard Cohen and Dracula. Folk fattade inte. Folk vill inte förstå. Folk vill ha det enklaste sättet, det mest traditionella. Och där pratar man med Bruce Springsteen. Liksom. Det är han som ska prata för bandet. Sorry about that, Papa. The ministry is not your playground, Cardinal. Ja, det är en stundtals vinglig resa de är ute på, full av hinder på vägen. Men Ghost, de har haft slutmålet klart redan sedan dag 1. Min vision var hela tiden att vi ska bli stora i USA och det är det första vi ska göra. Performing the song Cerise from the album Meliora, Ghost. Ja, och via förbandsturnéer och talkshow-framträdanden tar sig Ghost också dit.
They are like nothing else you would ever hear. Ghost. They're the What greatest else? band. They're all I listen to right now. I have actually their autographs tattooed on my leg from last time that I met them. They're just my favorite band. 2016 får Papa Emeritus och company rent av kliva upp på musikbranschens allra rödaste matta. Den på amerikanska Grammy-galan. I really admire you guys for going with this look, regardless of the heat going on right now in Los Angeles. I wouldn't necessarily say we use any more makeup than anyone else here tonight, you know. Ett typiskt sånt avstamp när det är så här, oj, vi är med i den här klubben. Vi spelar inte för elitserien utan vi är med i den här. Vi spelar i NHL istället. Även om det var liksom en liten genre långt bort som liksom inte är så viktig för folk i allmänhet sådär. And the Grammy goes to Ghost. Ja men visst, Ghost kammar hem en Grammy för Best Metal Performance. Får den här, då är det en titel. Det är ungefär som en liten adling i framförallt i Amerika så betyder det någonting. Det är någonting som folk säger när man när man träffar någon. Ja, men det är motsvarigheten till att få en Oscar. Liksom. Så det är klart att det betyder skitmycket. You know, a nightmare have just turned into a dream. Ja, han är knappast första svensk att vinna en Grammy. Inte minst finns det statyetter hemma hos många av våra låtskrivare och producenter. Men när det kommer till sångare så är det faktiskt bara 3 svenskar som gått hela vägen. Ja, det är stora röster som Jussi Björling och mezzosopranen Ann-Sofie von Otter. Och så då den här figuren. Ja, Papa Emeritus nummer 3 lyckas alltså till och med vinna ett av världens största musikpriser utan att få sin riktiga identitet avslöjad. Så där kunde det givet igen och faktiskt hänga kvar lite inne på statliga myndigheter. Ja, vi är nu framme vid 2018 och det har blivit dags för metalvärlden att få svar på vilka det egentligen är som döljer sig där bakom mask och smink i Ghost. Men det stora skopet, det kommer inte vare sig i Kerrang eller Metal Hammer. Nej, det går istället att läsa i ett protokoll från tingsrätten i Linköping. Ja, det här är alltså domen som ger sångaren Tobias Forge rätt i det tvistemål där 4 tidigare bandmedlemmar stämt honom och krävt att få insyn i hur mycket pengar bandet egentligen tjänat. Ja, när Ghost hamnar i rätten är det slut på hemlighetsmakeriet. Nej, inte ens en Papa Emeritus kommer undan den svenska offentlighetsprincipen. På ett publikt sätt så var det ju en outning som sträckte sig bortom det estetiska. Och det är ju tråkigt. Om man liksom till och med har gjort en grej av att försöka att inte vara en kändis i den klassiska bemärkelsen där man liksom vill synas i allting man gör. Ja, det här var såklart aldrig en del av det annars så genomtänkta Ghost-manuskriptet. Vi ska inte gräva ner oss i juridiken, men vi kan konstatera att det i alla fall är lättare att navigera kolossen Ghost om man slipper vara anonym. För min del så blev ju saker och ting enklare och bättre. Alltså de senaste 5 åren har ju varit bättre än de tidigare 5 åren. Mm. För nu kan vi sitta så här till exempel. Ja, absolut. Så att nu med facit i hand så finns det inte så mycket som jag skulle vilja göra på ett annorlunda sätt. Hey everyone, this is Tobias Forge from Ghost, and I am currently on the spot. Tobias, welcome to the show. It's good to see you. Good to see you too, man. Nej, det är ju inte bara med oss som Tobias numera kan sitta och prata helt öppet. Well, I mean, the tour so far has been fantastic. It's our honor. It really is. I mean, we all are big Ghost fans. Och samtidigt som han ger intervjuer som sig själv på dagen är det bara att svida om till valfri frontperson i Ghost-imperiet på kvällen. Och så kan cirkusen fortsätta sin resa runt världen.
On this episode, we're going to be breaking down 5 reasons why the internet hates Ghost. Men även om Ghost ständigt tycks skaffa nya fans är de också omtvistade i metalkretsar. Och då pratar vi alltså inte om rättstvisten i Linköping. Nej, för vissa hårdrockare finns det mycket viktigare frågor än så. Är Ghost hårda nog för att ens få kallas metal? Stop calling Ghost metal. This group is the biggest disappointment in rock and metal in a very, very long time. Sen vi släppte första skivan och det blev liksom något form av för eller emot, så har diskussionerna kring bandet och musiken och min sångstil eller vad det nu kan ha varit, har liksom på nästan alltid varit på samma sätt. Antingen så de som tycker om det eller så de tyckte att det var gay liksom. Eller liksom inte metal nog, och då har det oftast varit att det är homosexuellt liksom, eller vad de är liksom. Och så länge man som ett skällsord har de här. Som ett skällsord. Och så länge man håller på och uttrycker sig på det sättet och menar det som en negativ grej, då är jag helt fine med att de inte lyssnar på min musik. Det tar jag som ett honnörsord. Då är jag bara glad. Om det liksom står, du vet, så här, kommentar på YouTube så här: lyrics Satan, stage show Satan, sounds like ABBA. Blir du liksom ledsen eller arg då eller något sånt? Nej, alltså för mig, jag älskar ABBA, så att jag blir bara glad. Du vet uttrycket ulv i fårakläder. Så kommer jag på att du blir lite som tvärtom liksom. Du är ett får i ulvakläder. Ja, jo. Sheep in wolf's clothing. Ja. Ja, fast hur många griniga gamla och unga gubbar det än finns i kommentarsfälten. Seriously, just fuck Ghost to the fullest extent. Så är det desto fler som älskar, ja rent av dyrkar Ghost. What you see is every Ghost mask in existence. Inte minst upplever Tobias det från scenkanten, kväll efter kväll. Ja, just såna där stora scenbyggen han satt och ritade redan som barn. Precis som min relation mot figuren på scen så har jag en liknande relation med mitt yngre jag. Där vi givetvis är samma person på sätt och vis. Och det är ju vansinnigt egentligen. En av de största ynnesterna i mitt liv, det är att man får liksom frikortet att liksom gå i barndom. Fan, jag gör ju i princip samma sak som jag gjorde när jag var 10 år. Liksom. Enda skillnaden var ju att förr så ledde det liksom så ingenstans. Alltså pratar jag med mitt yngre jag så är vi ju framme. Verkligen. Och jag kan stanna och säga så här att fan, om det vi säger att det bara blåste bort nu då. Och det var över. Så är det ju fullgott liksom. Men så fungerar man ju inte. Utan det är ju nästa grej och imorgon ska vi göra det där. Och sen är det där och så ska vi uppleva det där och så måste jag göra det där och så vill jag tillbaka dit och så ska det bli ännu bättre nästa gång. Liksom, kul ska det vara. Ja, pappa Emeritus har klivit ut ur rampljuset och ännu en sporthall full av hårdrockare vänder hemåt igen. Och det gör på sätt och vis även Tobias. För oavsett var Ghost befinner sig i världen går han igenom samma ritual. För när masken ska av kommer det alltid med en släng av hemlängtan. Man är helt solo liksom. Och sen så lyssnar jag på Eva Dahlgren och liksom, då är jag hemma igen på något sätt. Långt bort ifrån där jag är. Men va? Du menar så här att det blir svenskt ofta, låter det som här? Ja, väldigt ofta. Eftersom jag har inte så många att dela det med när man är på turné. Så där har du liksom stått på scenen och sjungit och underhållit. Och sen så... Öppna din dörr. Öppna din dörr.
Ja, visst. Det blir Tommy Nilsson. Alltså, det blir allt möjligt. Det är det bästa jag vet. Alltså. Det är efter gigget. Då får man krypa in i liksom sitt kanske 10-åriga jag igen. Och bara förena liksom att nu har jag ju precis gjort den här grejen som jag längtade till. Och så får man liksom gå tillbaks till nattradio. Och tråkigt att jag ska till skolan imorgon liksom. Och känna liksom att det är så skönt för att jag är så jävla långt ifrån. Ja, Ghost-fansen skulle bara veta hur det låter bakom stängda dörrar hos deras